Nu ska vi göra bolognese, och inte vilken bolognese som helst, utan det första nedskrivna receptet. Det kommer nämligen från Pellegrino Artusis bok Science in the Kitchen and the Art of Eating Well från 1891, som var den första boken som samlade massa hemmarecept ifrån de italienska hushållen. Och nu ska vi göra det här nästan ungefär som han har beskrivit det. Det börjar med att vi tar färs, och ja, man ska ha kallfärs, men jag hittade bara blandfärs och det funkar alldeles utmärkt. Och sen ska vi förstås ha guanciale, en liten bit så här. Alla ingredienser finns i beskrivningen här inunder. Så den tar vi och tärnar upp i små, små tärningar. Och det enklaste är att skära skivor och sen skära stavar. Och sen tar man stavarna och skär i små tärningar. Känner ni att ni är som en italiensk hemmafru nu, va? Ja, jag kan nästan tycka lite det själv. Och sen så tar vi smör, för det ska vara smör i den här. Inte olivolja, skräll kanske, men smör är så himla gott. Och sen så tar vi en halv gul lök och så tärnar vi upp den i bitar så här också. Typ på då tärningar förresten. Skälkselleri är ju vägen till all god pasta, kanske. Så den tar vi och håller i hatten, tärnar. Så läser vi på lite mättre i receptet här. Och så tar vi fram den här. Det här är en sjukt smidig stekpanna, nästan som en liten sautös. Men den har liksom bra kanter och älskar att göra just pasta i den här. Jag kan lägga en länk till den i beskrivningen här under också. Och så har vi guancialen medan pannan är kall. Och så har vi en liten klick smör så att liksom den får... Ja, ni ser ju själva. Kolla hur schysst det här är. Kör den här på ganska hög värme ändå. Och sen så när guancialen har börjat släppa lite fett så har vi mer smör och färsen och steker det ordentligt. Det är en ganska ordentlig klick smör jag har här i och den är kanske egentligen lite för stor så att ni ska få se hur det här utvecklar sig. Och sen när det här har börjat fått färg, då har vi i sellerin och löken. Och så rör vi runt det här. Och nu ska det här få fräsa tills löken och sellerin har mjuknat. Okej, bort med den här smörbiten. Det vart för mycket. I'm sorry. Det kan bli för mycket med smör också. Jag vet att det låter helt osannolikt, men så är det. Svartpeppar förstås, i mängder, för att svartpeppar är så himla gott. Och sen tar vi slänger ner pastan, tagliatellen, i kokande vatten med mycket salt. Och sen har vi på fond. Och då är det kalvfond som gäller. Ha på lite grann, låt det koka in under lite så här snygg omrörning. Och sen har vi på ännu mera fond. Fonden ger ju smak i det här, va? Och jag använder färdig fond på flaska och det är helt okej. Sen har vi lite pastavatten, för det kommer ju binda ihop det här. Du får ju liksom stärkelsen från pastan. Har i pastan när den är ordentligt al dente. Ordentligt al dente, för nu ska det få puttra i här några minuter. Och sen har vi på frikostigt med parmesan. Frikostigt. Och så lite muskotnöt som vi river i. Det är lite skräll kanske, men det blir jättegott. Och det följer ju originalreceptet. Sen är det bara att servera och hugga in. Och det här... Alltså det är så förbannat gott, framförallt som vi har på ännu mera parmesan på den. Och här har vi liksom det första nedskrivna receptet på bolognese. Och det är svingott. Tycker ni det här var kul, vill se mer pasta, tryck jättegärna på like, så ses vi snart.